många kvar. Kan gå åker söderut här, kanske mot observatoriet. Ja, vi gör det. Det är fler som går dit. Tror jag. Jag såg en som hoppade på riktningen i alla fall. Clear skies, de dyker. En del som åker höger kustvägen, ja. Min chef, han slog nyss ett nytt rekord i dumhet där, alltså. Okej, amerikanska? Nej, nu är det svenska som har i farten. Han liksom har... Eftersom jag jobbar hemifrån ibland så har han bett mig så här, skriva upp vad du gör för någonting. Ja, och så kan du använda det som stödord för stand-up, liksom. Jag bara, visst, det kan jag göra. Ja, jag missar det. Okej. Så jag bara skriver upp så här, bara, jag har jobbat med det här ärendet, jag har gjort ungefär det här. Bara, du, om jag skulle få det här och vara ditt team, då skulle jag inte ha en aning om vad du gjorde. Jag bara, nej, men nu var det väl så att jag skulle skriva som stödord. Nej, då sitter han och skickar vidare exakt det jag skrivit till den amerikanska chefen. Då sitter han och dömer mig på det. Man bara, They're doing that funny part. Jag bara, men vad är syftet liksom? Amerikanerna som vill se att han vill ha koll på dig. Jag har haft det förut, jag jobbade på konsult, alltså när jag jobbade på den där spelfirman som också hade konsultavdelning. Då var jag på ett uppdrag senare som höll på i säkert över 2 år med. Och första månaden liksom var allting fine, för mycket så researcher grejer. Så stora steg som jag hade delat in, stor progress. Så att han var ju upptagen med att bara sälja in idén till hela projektet till hans svärfar som ägde stora företag och grejer. Men sen senare så när vi hade fått in massa funktioner och det fanns massa buggar kvar senare, då skulle vi sitta och skriva varje dag, en lång e-mail om exakt varje ticket som har jobbats på och vad som har gjorts i varje ticket. Med länkar dit jag gör. Vad har man då liksom utvecklingsmiljön till och gira till exempel? Ja, yeah, precis. Han kunde ju gått in och titta. Han ville att vi skulle skriva där, precis. Plus att då min finns chef... det inte rapporter man kan ta ut i gira? Jo. Ja. Och min chef, han var ju amerikan också. Alltså den lokala chefen också som ägde företaget. Så han tyckte det var en bra idé. Min favoritkommentar är det här allt du har gjort? Man bara, ja, tack. Så kan du inte skjuta mig i foten också? Bara. Så, har du programmerat förut? Ja, det har jag. När då? Ja, på 80-talet. Man bara, så nej. Kommer in, kollar liksom så här, ska jag implementera en grej i en simulator nu? Det är det jag jobbar med idag. Okej. Och det är fint. Men det är bara det att varje simulator som har skrivits tidigare, för simulatorn är det där The Bastard som alla har jobbat i och gjort på sitt eget lilla sätt. Så att jag kollade på ena sättet och så bara, men det här är jätteklunket, så här kan jag inte sitta och göra. Kolla på nästa, men det här är ju vettigare. Kolla på tredje, men det här är gjort på ett ytterligare sätt. Hur är det tänkt att det ska vara här? Problemet är om någon tagit det, då är det jobbigt. Ja, men det är det. Det är bara jag som gör det här. Så det känns kul. Mm. Det är de kulturella sakerna. Jag förstår inte att du kan jobba hemma överhuvudtaget. Eller deltid och grejer, det är som apparokt. Ja. Man är ju speaking Spanish. Extra pan här. Okej. Okay. Det roliga är också att den amerikanska chefen står och slår sig själv på bröstet hela tiden över att han är mormon och att mormoner alltid hjälper folk. Sen bara direkt efteråt så sätter han kniven i ryggen igen. Han bara, thanks. Yes, I have a lot of respect for you. They're very special.
en vektor i alla fall. Ammo. Gå in och kolla vad det heter i ditt lilla hus här. Jag har snart en kilometer kvar. Precis, det är okej, det är ju 2 minuter innan blå kommer på oss. Har du SMG? En vektor. Jag har en sight. Jag droppar den här någonstans på fältet. Tar du det? Du träder då. Ja, jag har som sagt en vektor och en bridge 80, så jag är ju full mat här. This is shit. Jag har bara en sniper och en AR. Det är en red dot, hoppas jag. Yes, red dot. Hade jag missat? Tunnan vid skjulet. Baksidan. Hur har vektorn ett steg bättre nu? Jag får ammag till den, så är det okej. Alltså vet du, jag tab uppe, jag hittar ingenting. Nej, men jag har inte droppat den här. Nej, just. Just being an asshole, okej. Just so. Till den nästa lilla klungan och huset. Yeah. Även om det är några stycken här. Kanske ett av husen. Det är ganska många här. Det är 5 hus här. Hello. Jag sprang in. Jag tänkte att dörren sprang in samtidigt, sen så får jag utanför. Två väskor. Det har jag. Det är väst med saker. Hade du ett stock? Jag har en extra stock till mig. Ja, du vill ha det eller? Nej, jag har. Okej. Okay. Springer upp på en 4-6 då. Och SMG-mack. Vad springer du upp? Okej, jag springer in i det stus. Fortfarande 700 meter kvar. Ta lite mer bandit just då. Finns 5 extra. Nej, 20 bandit just. Go. Hela ryggsäcken är fullpackad.
sitter det fint. Två väst. Ja, markera den ifall du vågar springa tillbaka sen. Nope. Or don't. No! Vi var först i alla fall. No! Oh! You're gonna pushing. Okej, jag skar. Jag dubbar. Ta den så. Rota den här. Två väst här inne. Okej. Okay. Annars två drickor. Åh, 4-6 då. Okej. Byter bort skaren mot en fysisk stock, det är okej. Okay. Låter bra, hörnix och stock, yes yes. Jag tar en utav de ammo. Oh, what you got there? Jag skulle vilja ta skaren, men vi har så lite 556 ammo så att jag kör AK tills vidare. Fast du tog ju 556 där. Ja, jag är min i 14. Ah. Den hade bara 10 extra skott. Min 14, jag flashade det quick drawmag till dig. Quick draw har jag redan. Ja, okej. Okay. Men jag tar gärna det där andra sen. Jag parkerar på baksidan. Okej. Okay. Utan att köra över dig. So that can be done? Ovanlig visa. Jag har lite problem med vektorn med 13 kulor i markbar. Det skulle vara större. Oh, såg du det där? Enligt loggen på 0,2 sekunder så tog en kille ner två killar. En 416. Headshot ena. Där. Bram. Sämre. Nej, det är kille för det. Så jag beställer kanske för hans kompis. Oh, en explosion som tog två personer. Ja. Det är bilexplosion. Var det granat? Jag vet inte, men det är explosionsikon det där. Det var typ spränga bilen. Ja, just det. Jag åker bort till en farm. Okej. Okay. Cannot leave the vehicle. Hör du det där? Det kommer en kille här. Norr. Bakom trädet, bakom trädet. Var det bara en kille? En knockad. Han är också bakom trädet, från en granaten. Kan du se honom? Jag har ingen granater, det är två där. Han restar honom nu. I trädet? Ja, han är bakom kullen. Jag tror din
mot trädet. Jag såg inte exakt vart de var ju. Tror att du inte träffade hans väst. SKS. 4-6. Droppar all 62, sen extra 5. Jag tror att det är mer 5-56 jag inte kan ta upp. Arrigt. Måste heal och titta runt, hoppas ingen sniper mig. In my defense, med red dot så såg det ut som att han var bakom ett träd, men han var bara i läckte linje med trädet. Jag kastade den där granaten. Träd. Ja, det gick mellan träd och kanten så att vi. Flinga SMG. Nordväst. Okej, okay, nordväst, okej. Okay. Jag går in i lådan. Corsair. Jag har hus bakom dess när jag kommer där mot dig. Say no more. No, I really mean it. Don't say anything more. Just... Ja, du springer där, okej. Okay. Jag tror det var folk nu rätt, jag tog och spanade. Okej. Okay. I'm running. Jag har en butterfly. En lila butterfly. Det var en stor lila butterfly i mitt ansikte. Jag tror du träffade dem igen för att jag sköt bara ena killen med ett skott i huvudet med skaren, eller med M16 om det gick ner. Ja, ganska säkert att träffa dem. Sen så avbröt han ju sin heal där, troligt nog. Stycken red dots, det är mina sikten. Nej, jag har hittat en 4x. Nice. Jag är bakom honom. Oh, han sänkte en kille. Framför oss. Karl idiota. Ja, där. Det är 205, de är inte så. Ska vi jävlas med? Ja, jag är red dots som sagt, han har bra sikte. Ser ingenting. Hårt, alltså vi kan ha en twitchning i ögat, som en muskelryckning. Ja, det är skönt. Ah.
15. 5. Han är framför oss där. Kör i bilen. Ingen sikte. 3.40 för mig. 2 stycken killar i US. Nu springer vi vidare, ja. Precis. Ah, synd att man inte har brother. Ah, till. Ser inte. Det kan. Nice. Shit, du skräms. Jag tittar bakåt och ser en kille ser som dig. Men det var inte du. Oh, kan inte jag switchar. Ja, men. Jag har en extra 4x om du vill. Jag hittar något där. Jag har en extra 4 här. Jag har. Se folk. 340. Oj, jag har inga ammo. Vänta då. Måste också ladda om. Vänta. Vad ska jag vänta på? Jag sa det, jag har inga ammo. Så bara vänta. Okej. Ja, men... Ska du droppa till mig? I don't know. Vad har du för ammo och behov? All of it. Jag vet vad det här är. All of it. Ja, vill du ha 5-6 kan jag droppa åt det, det är lugnt. Men jag som sagt, 3.30 är där. Jag ska titta, jag ser ingenting. Gränsen på blå är. Jag ska bara hela mig lite. Vill du ha 5-6 här? Nej, jag vill inte ha någonting. Okay. Jag sitter bakom. Bra. Oh, that must have been a bad place for me. Oh boy. Va? Det gick, det kunde synas med hela sidan. Gräs renderas fortfarande inte på oss. Där, ser folk. 3.25, högst upp på kullen. Det är nog de där tokena som sprang från nu. Täckta på träd. Börjar de skjuta på någonting så hellre titta på mig. Så. Mm. 3.25. Hang on. Wait, man. I have silencer. Ja, han rörde sig. Jag rörde på sig. Jag signade så att jag tänkte att det okej. Och det är folk till vänster om oss. Just ses. Och där. Jag vet inte vad där är. 265. På väg upp på den. Ingenting. The fuck? Skjuter de på dig? Ja, tydligen. Jag vet inte, jag ser ingenting för det, men du öppnar helt så de ser mig. Det är mycket gräs här, jag ser ingenting. Det här är inte bra. Vilka var det som såg det? I don't know. Alltså, hörde du vart det skottet kommer från? Nope. Då kommer jag backa tillbaka i stort träd istället. Gör det. Killen som jag sköt på, han är nu rakt väst. Han kan inte gå in i zon. Och han kan gå där sen. Sen kill. Fittröd. Ser du? Huvudet bara. Mm.
Han ligger ner där. Jag ser en kille som står upp. Det är 320 för mig. Träffar den, han är ner och healar bakom träd. 250 bort någonting. 305. Ett träd ligger en kille bakom. Boosta. Alltså full boosta. Jesus, det är inte bra. Han hade sniper också när jag sköt på träffen. Jag tror han gick ner. Du måste röra i alla fall. Kom bort från mig här, det finns stenar för dig att sitta bakom. Oh boy, han skjuter på mig. Jag vet inte exakt var han är. Kommer bli flankad också. Tre andra, så det är inte så många. Jag kommer bli flankad och jag är lite rädd för. Åh, blåa, jag kommer bränna mig. Most likely. Nej, de är 280. Ser inte ett skit hur det är på ett träd. Träd, 280 är de. Ser du vart jag skjuter? No. Jag kastar dem okay, yep. Några smokes. Relocating. Då har vi också en annan kille på vår andra flank säkert. Träffar ett skott. Vart? På ditt träd, Som du sköt på. Okay. Han var, gick på baksidan av det. De är i zonen. Nej. Kinda, ja. Nej. What do we know? Yes. Har de förflyttat sig? Jag vet inte vad du menar, men jag tittar i riktningen på kartan och det tyckte jag på dem. Och tyckte jag på träd. Kolla på kartan, då är de i zonen. Gränsen bort från kanten av dig. De är fortfarande i trädet. De blir beskjutna från sidan, skjut på dem där. De är döda, bara två. Blå. Det är en kille kvar. Gå in. Han som tog dem är kvar. Jag går in i trean här. Han springer upp mot dem. Sända skott. Jag drar på mig eld här. Okej, okay. Häng on. Jag kan inte se. Han är bakom träd där. Han tar deras grejer. Granater kommer. Siktar jag, där. Okej, okay. Jag har inga granater så jag siktar. Snyggt! Yes. Snyggt!